Alfred. Att bara trampa på, det är ingen roll vad vi gör. De bara fortsätter gå. Ta det som är mig och jag flyttar mig. Jag säger jag hyllar dig. Du är så tajt. Fan det är nice. Jag hyllar dig, det blir svarta snygga slå tajt. Fan vad ni är nice.